När du arbetar med ljud så är det bra att inte bara förlita sig på öronen utan lära sig lite mer om ljudvågorna. För de representerar ju ljudet visuellt. Så det kan vara bra att veta hur de fungerar. Vi ska ta in en fil som har ljudvågor i sig. Detta är en fil där jag spelar in min röst, där jag säger 1, 2, 3. Det kan man ju ana att det är någonstans här, 1, 2 och 3. Och de här bergen, om vi kallar dem för det, de har ju en viss styrka i ljudnivå. Så här när jag säger 1 så hörs det ganska högt och sen så 2, kanske inte lika högt, men här händer det någonting. Det är nämligen så att jag skriker faktiskt i mikrofonen. Det är inget jag rekommenderar, men för att ni ska få en visuell presentation av hur det ser ut så har jag gjort det här. Och så här skriker jag. Om jag drar ner volymen här lite så att inte det blir alldeles för högt för dig som lyssnar. Och trycker vi på play. 1, 2, 3. Så ser man direkt att den här går i taket. Titta här. Här uppe. Det är nivån på det inspelade. Att det blir riktigt argt och rött här uppe. Och det vill man undvika. Det ska man inte ha. Så den här inspelningen var ingen bra inspelning. Så därför så tar vi och öppnar en annan inspelning. Vi tar och stänger den och tar in en annan. Här säger jag också 1, 2, 3. Men jag skriker inte någon gång. Och då ser man att så här ska det se ut. Det ska se lugnt och fint ut. Men det är inget som slår i taket eller i golvet här nere. Det är väldigt bra att förstå skillnaden på nivå och volym. Just nivån är ju styrkan på det inspelade. Och volymen är ju det vi sätter när vi lyssnar på någonting. Så någonting kan ju vara inspelat med en väldigt hög nivå och då sänker vi kanske volymen på våra hörlurar för att vi ska höra bättre. Och man vill ju ha samma nivå på det man spelar in. Låt säga att du spelar in en podcast som någon ska lyssna på. Och så har de lyssnat då på någon annans podcast och sen lyssnat på din. Då vill ju inte du att de ska behöva ändra sin volym för att du har spelat in för högt eller för lågt. Så därför så är det bra att de här bergen de ska vara tydliga, men de får inte slå i taket. Och volymen har alltså ingenting med nivån att göra. Volymen är ju bara det du själv lyssnar på. Och sen så har vi ju det här med tiden. Här ser vi att det går från 0 till den här inspelningen är lite drygt 2 sekunder bara, så det är inte så lång tid. 2 sekunder och lite till här. Om vi då ska ta och markera någonting. Och alltid när man markerar någonting så ska du göra någonting som jag kallar för svansen sist. Svansen ska vara sist. Det betyder att när du markerar, som när jag markerar ordet 1 här, då vill jag ha svansen på slutet. Du kan ju höra här om jag har markerat rätt. Ett. Det verkar så. För det är nämligen så att även om ordet 1 bara har en stavelse rent grammatiskt, så har ju ordet 1 flera stycken distinkta ljud för att forma ordet. Dels har den ett e och sen kommer det här lilla t på slutet. Beroende på hur snabbt man säger det så blir det mer eller mindre lite lägre här emellan de här båda ljuden såklart. Men när man markerar något sånt, då ska man börja precis innan berget börjar här. Och sen ska man ha med sig svansen sist. Precis som jag har här. Låt säga att vi markerar ordet 2 här då. Då markerar jag precis innan det händer någonting och sen tar vi med oss svansen på slutet. Så bra vi kan där. Så kan vi lyssna på det. Två. Två. Så är det alltså mest naturligt om man markerar så här. Och det gäller också musik. Till exempel om detta skulle vara en takt och du vill markera en viss takt, en 4/4 takt hela vägen.
Då går det också precis innan ett trumljud börjar, ett distinkt ljud börjar, och sen tar du med dig svansen tills takten börjar om på nytt. Så det är så här man markerar. Om jag nu skulle klippa ut det här, för att då när jag klipper ut det så dras ljudet ihop till ett. Om vi spolar tillbaka och lyssnar så hörs inga konstiga missljud från det jag har plockat ut, eftersom jag har plockat ut det från början, precis innan berget och sen svansen sist. Så hörs det alltså inga konstiga ljud när vi lyssnar på detta då. 1, 3. Så på det sättet så är det bra om man såklart lyssnar vad det är man har, men man också lär sig vad de här ljudvågorna innehåller. Så det var ungefär det du behöver veta. Som en liten speciala på slutet så kan jag berätta om jag tar och ångrar detta. Om jag då markerar allt istället, så markerar allting och går upp på effekt och loudness normalisering. Låt säga att jag skulle göra då så att det här blir så bra som möjligt för någon som lyssnar på just en podcast. Och när jag har då stereo, som det är här i detta fallet, då ska det se ut så här, och där ska stå minus 16, så trycker jag verkställ. Då har jag ändrat den här filen så att den passar perfekt till en podcast. Kan vara bra att veta. Lycka till!